det här webbinariet som vi hade upp till Spelet om digital ekonomi. Vad gör vi? Jag heter Annika och är ställföreträdande chef på EU-kommissionens representation i Sverige och sitter i som anordnar det här seminariet idag. Och vi är särskilt glada att vi har med oss ordförande som har ansvar just för digitaliseringsfrågorna inom kommissionen och Sveriges digitaliseringsminister Anders Ygeman. Vi har också en eminent panel med oss, bestående av Persson från Ericsson, Daja Isaksson från Vinnova och Daniel Aktivik från Microsoft. Men nu tänker jag lämna över ordet till vår moderator Eva Hamilton som kommer att guida oss genom det här samtalet idag. Varsågod. Tack Annika. Ja, välkommen till det här seminariet. Det ska alltså handla om hur vi ska skärpa digitaliseringen i Europa. Och det här är ju en plan som EU-kommissionen presenterade så sent som den 9 mars i år. Ett jättepaket. Mycket pengar och det innehåller en lång rad konkreta mål som ska förverkligas 2030 senast. Alltså vi har högst 10 år på oss. Och som berör 4 prioriterade områden. Befolkning, företag, infrastruktur och offentliga tjänster. Det är inget byråkratiskt flum i det här paketet utan det handlar om väldigt detaljerade och mätbara saker. Så som att 80% av EUs befolkning ska kunna använda digitala tjänster med hjälp av BankID. Att våra sjukjournaler ska vara digitaliserade. Att 3 av 4 europeiska företag ska nyttja AI och molntjänster. Vi ska ha dubbelt så många nystartade företag som omsätter mer än 10 miljarder kronor som nu. Vi ska ha dubbelt så många datatekniker och så vidare och så vidare. Och det har redan reserverats en väldig massa pengar för att få igång Europa efter pandemin, närmare 670 miljarder kronor. Men för att Europa snabbare ska komma tillbaka så har vi sett under pandemin hur viktig digitaliseringen har blivit med Teams och Zoom och morföräldrar som har kontakt med sina barnbarn och så vidare via olika skärmar. Så att nu avsätts 20% av de här gigantiska pengarna avsätts just för digitaliseringsarbetet. Det här seminariet det sänds på Facebook, det sänds på YouTube och väldigt snart kommer det också sändas vid Sveriges Television. Vi kommer att hålla på i 1 timme och vi har den bästa uppsättning gäster man kan tänka sig. Annika nämnde det som hastigast. Jag säger välkommen till EU-kommissionens digitaliseringskommissionär, tillika verkställande vice ordförande Margrethe Vestager. Och jag säger välkommen till Sveriges digitaliseringsminister Anders Ygeman. Och likaså välkommen till Ulf Persson som är här med mig på riktigt. Det är så alltid roligt att ha riktiga människor bredvid sig. Ansvarig för samhällskontakter på Ericsson. Och så har vi Daja Isaksson som är generaldirektör för Vinnova och du har varnat för dina barn kanske kommer med om de kommer hem från skolan. Vi hoppas nästan det. Vi har också med oss Daniel Lakenin som är teknikchef på Microsoft i Sverige. Välkommen till er allihopa. Och vi kommer göra så att först ber jag Margrethe Vestager och sen Anders Ygeman och lite presentera både paketet och vad man ska göra med, hoppas kunna göra med alla de här resurserna. Och sen kommer jag att bredda diskussionen till hela gänget. Så Margrethe, om du vill starta. Margrethe kommer att tala på engelska men blir översatt i direkttid och det kommer nog att textas också så småningom på Sveriges Television. Så Margrethe, berätta för oss mer om det här gigantiska digitaliseringspaketet. Det är ju lite pinligt att vi inte kan tala skandinavisk, but I think I better leave it in English because all of a sudden you'll just give up on my Danish. And this is not a thing to give up upon. On the contrary, right now we are pulling through so that next time I can be with you in beautiful Stockholm and enjoy that spring is coming. I still don't think that many of us expected that we would be here still in lockdown and bring and spring would still bring distance, still communicating virtually. But it is an encouragement that now we can recover in a strategic manner.
we can make the most of this impossible situation to make sure that we build back better, as they say, that we use the recovery to be enforcing our digital transition, but maybe most importantly, that we use the recovery to fight climate change, because the two things really come together. Now, today we discuss digitization, but just to mention that, used in the best possible manner, digitization will enable us to reduce our carbon footprint between 15 and 20% within the next 10 years. Of course, if we move forward with innovation in order also for digital itself to use its carbon footprint, because it still uses a lot of energy. So that's a good illustration of the fact that there is a huge potential. We can fight climate change, but we need to innovate in order to get in control of the drag that we also see on digital. What we have seen under the pandemic is quite thought-provoking. On the one hand side, we have seen what digital have enabled us to do, to learn, to work, to shop, exercise, socialize with other people. But it has also shown how important it is that everyone is on board, so that our countries are not divided, that we get a new sense of sort of digital poverty. So what we have developed is a vision for 2030 for an inclusive society based on us as humans and as citizens. And in order to get there, we have set up a compass to lead us the way. And you know, compass have 4 different cardinal points: north, south, east, west. And the 4 cardinal points for us is skills, that all of us know how to do things, both basic skill, but also really high level skills, so that more people can take part in shaping the technology. Second cardinal point is connectivity, because it's no good if you live outside of a populated area that you cannot connect, that you do not have the high speed that allows you not only to game, but also to work. Thirdly, that businesses, they take on board new options, new business models, use all the digital tools that are possible for them in order for them to grow, to scale up, to be part of a global economy. And fourth, that in all public services, all government services, that we make the best use of technology so that we can get higher quality and more accessible services than what we would otherwise get. And this is not just a speech, this is a plan. And this is why it has targets. Where do you want to go? And also the milestones in order to get there. So we set up a way to measure that we do the right thing, actually to get things right and to make progress over the next 10 years. And it is quite attractive because it is a market of 450 million people that we can build up here. Just one last thing, and that is that there is a dark side to all digital. We saw it in the attempted coup in Washington. We saw it in the Cambridge Analytica scandal. We see how easily people can get distracted online by getting in their feed things that only they see, that is not representative for the world that we live in. So we are also proposing a full reform of the digital economy as such in 2 pieces of legislation called the Digital Services Act and the Digital Markets Act. I'll be more than happy to discuss that more, but for me the most important message here is that now our democracy should, catch up with technology, and in our democracy we should take the responsibility to shape our digital future, because that should be a future for humans. And that, of course, then you need humans also to shape it. So thank you very much for the chance today. Thank you for making me a part of this excellent row of people taking part this afternoon. Tack Margrethe Vestager. Då vänder jag mig till Sveriges digitaliseringsminister Anders Ygeman. Berätta mer, hur ska Sverige ha glädje av det här
gigantiska paketet och pengarna som nu kommer via EU. Tack, vi har ju ett mycket speciellt år bakom oss. Coronakrisen har prövat våra samhällen hårt. Vi har stått och står fortfarande inför omfattande restriktioner. Samtidigt har vi börjat hitta nya sätt att fortsätta leva på så vanligt som möjligt. Kan du I sätta upp spåren ljudet? kris... Va? Har jag inte ljud? Fungerar inte ljudet? Jag vill gärna att du pratar. Nu är det lite högre här hos oss. Det var lite tyst. Är det tyst? Men det hör vi. Jag får bara ursäkt. Hör ni här. I spåren av krisen har den digitala omställningen på månader gjort språng framåt som annars skulle ha tagit flera år. Det är en förändring vi måste slå vakt om. När pandemin inte längre tvingar fram distanslösningar kommer det vara frestande att återgå till gamla invanda mönster och gårdagens arbetssätt. Därför är det viktigt att vi håller fast och utvecklar de framsteg som har gjorts. Att så många i Sverige har kunnat fortsätta arbeta, studera, hålla kontakten med nära och kära under pandemin är till stor del tack vare tidigare investeringar i den digitala infrastrukturen. Coronakrisen har med all tydlighet visat hur viktig tillgången till internet och en bra uppkoppling är. I många EU-länder är tillgången till bredband och mobila tjänster bra, men det finns mer att göra. Det gäller inte minst bredbandsutbyggnaden på landsbygden och det gäller även i Sverige. Därför har regeringen avsatt 1,6 miljarder kronor i bredbandsstöd under 2021. Regionala bredbandskoordinatorer och regeringens bredbandsforum bidrar till att företag, myndigheter och intresseorganisationer samverkar för att främja bredbandsutbyggnaden. Utbyggnaden av 5G, femte generationens mobiltelefoni, har också stor betydelse för att möjliggöra bra uppkoppling i hela landet. Sverige har inte skonats från den kraftiga ekonomiska nedgången i spåren av covid-19. Många företag har haft stora omsättningstapp och arbetslösheten, framförallt bland ungdomar, har stigit snabbt. Sedan pandemiutbrottet har regering och riksdag vidtagit ett stort antal åtgärder för att värna människors liv, hälsa och möjlighet att försörja sig. Och de här åtgärderna har gjort skillnad. Nu ska vi använda digitaliseringen för att förbättra välfärden och skapa nya jobb. Samverkan inom EU är avgörande för att åstadkomma en digital omställning. Det är hög tid för Sverige och EU att växla upp och arbetet för att alla ska kunna leva och verka digitalt. EUs återhämtningsfond, inriktad mot både klimat och digital omställning, kommer kunna bidra till att leda oss ur krisen och lägga grunden till ett modernt och mer hållbart Europa. EU-kommissionens digitala strategi har här också en viktig roll att spela. Covid-19-pandemin har tydliggjort vikten av alla människors möjlighet att delta i det digitala samhället. Under pandemin har den digitala delaktigheten ökat. Vi har till exempel kunnat se att nära en tredjedel av internetanvändarna har börjat använda internet i högre utsträckning. Vi har sett hur användandet bland äldre och grupper som tidigare använde internet väldigt lite har ökat kraftigt. Men vi behöver också göra mer. Därför har regeringen gett Post- och telestyrelsen i uppdrag att genomföra insatser för ökad tillgänglighet och ökad användning av IT för äldre som befinner sig i isolering. En allt mer digitaliserad ekonomi och arbetsmarknad ställer också nya krav på digital kompetens hos arbetstagare inom alla sektorer. Det livslånga lärandet med möjlighet till fort- och vidareutbildning är i det här avseendet helt centralt. Likaså har digitala utbildningar som gör lärandet oberoende av tid och plats en viktig roll att spela. I spåren av pandemin ser vi också att digitalt drivna innovationer behöver utvecklas, spridas och användas i hela Europa. Det är en förutsättning för att den offentliga sektorn ska hitta nya och effektiva lösningar och för att näringslivet ska kunna stärka sin konkurrenskraft. Ökat fokus och förbättrat innovationsklimat för datadriven innovation och forskning krävs för att stärka EUs konkurrenskraft. Digital och datadriven innovation kan också bidra till den gröna omställningen som Margareta var inne på. Det konstateras till exempel i regeringens strategi för cirkulär ekonomi. Produkter ersätts av tjänster, blir enklare att återvända eller att använda gemensamt av flera. Men vi ser också hur cyberattacker ökar mot EU och europeiska intressen. Den svenska strategin för samhällets informations- och cybersäkerhet fäster särskild vikt vid samverkan och gemensam inriktning för offentlig sektor
och näringsliv för att hantera cybersäkerhetshoten. Regeringen har därför inrättat ett nationellt cybersäkerhetscenter. Det ska stärka Sveriges förmåga att förebygga, upptäcka och hantera cyberhot och minska sårbarheter. Min förhoppning är att Sveriges cybersäkerhetscenter också kan bidra till en gemensam europeisk ansträngning och att lösa gemensamma europeiska problem på området. Digitaliseringen för EUs medlemsstater närmare varandra, med både gemensamma hot och stora möjligheter. Låt oss ta tillvara på möjligheterna och hantera hoten tillsammans. Det är den bästa vägen framåt för Europas digitala decennium. Tack så mycket. Tack Anders Ygeman. Jag går direkt på Margrethe Vestager och alltså det här paketet är som vi har, det är 670 miljarder kronor, hur mycket pengar som helst, och det är 27 medlemsländer och där finns allting från att Europa ska ha en kvantdator till att vi ska göra halvledare i Europa till att vi ska kunna allihopa prata med myndigheterna via våra mobiltelefoner och en ordentlig uppkoppling. Vilket av de här, det riskerar när det är så stort att det liksom glider ut och ingen behöver ta ansvar för någonting utan alla bara ber om pengar. Vilket av de här målen ska du som ansvarig kommissionär, ska EU-kommissionen leverera på? Well, that is a very good point, because we are taking out a big loan from next generation to do this. So it's really important for next generation who are going to repay this, that they actually get value for money. So the plans we're discussing with every member state right now, with Denmark and Sweden and Romania and Germany and Portugal, they are very specific plans. So every plan will need to, for instance, use 20% of funds for digital, preferably within skills, connectivity, public services, businesses, so within these sort of flagships. And we are not just asking for wishful thinking, we are asking for targets. How many in your population would you want to enable to have digital skills within the next 2 years, 4 years? So you have the targets and you have the milestones to get there. Because this is the only way to argue to the people who have to pay back the loans that we invest right now, that this is a good investment. And this is of course a bit, it's a lot of work to get that done, but it's also what makes it a real plan, something that you can actually execute and not just something that you hope to achieve. Because unfortunately, hope is a driver, but it's not a strategy. And this is why we need some quite detailed plans in order for things to happen. Because otherwise, then we end up in a situation where we cannot answer to next generation that they actually got what they have paid for. EU-kommissionen har ju the tool to regulate. Ja, men ni har regulation, ni kan lagstifta. Och var behövs lagstiftning för att få det här paketet att bli på riktigt? Well, we have now the basic regulation, and it says black and white what countries will have to do. It is agreed with Council, with Parliament, and of course the auditors. So we are obliged to make sure that these targets and milestones, that they are actually there. And then, of course, we push forward, because not only do we need to have the skills to deal with digital and the connectivity to be able to connect, but we also need the different services out there to allow for more businesses to scale up. You know, we have amazing innovative companies in Europe, but sometimes they find it difficult actually to reach us as customers, potential customers, because of digital giants. So we're also pushing legislation that will make the digital market as such work better in order for more businesses to have a fair chance of presenting their innovation and be able to grow in size here in Europe as well.
Alltså att konkurrensutsätta Google och Facebook till exempel. Margareta talar om connectivity, alltså uppkoppling. Anders Ygeman, jag tar det direkt på ordet. Du talar om att redan i år så blir det mera pengar för bredbandsutbyggnad i Sverige. När kommer svenska folket, oavsett om de bor i Norrlands inland eller någonstans långt borta i Östergötland, när kommer alla att ha en ordentlig uppkoppling? 2025 är det enkla svaret på den frågan. Tack Men för det. Redan idag ska vi veta att vi är 92% av svenskarna som har tillgång till snabb uppkoppling i sin omedelbara närhet. Och att vi är det land i EU så där flest människor har tillgång till riktigt snabb bredbandsuppkoppling. Men 2025, tack, utmärkt. Sen undrar jag också lika koncist. Sverige kommer naturligtvis vara med om att söka pengar ur de här stora fonderna. Vad vill du satsa på? Vad vill du ha det här EU-paketet till för svensk del? Ja, det är lite som julafton här, men naturligtvis ska vi säga att det som EU-kommissionens program ligger också väldigt bra i linje med det som är regeringens program. Så vi hoppas ju både att kunna sjösätta nya satsningar och kunna delfinansiera en del av de ambitiösa satsningar som vi redan har sjösatt. Men det är klart att se till att alla svenskar får bredband, att vi kan ligga långt i framme när det gäller 5G, att klara och höja kompetensen i arbetskraften tror jag är otroligt viktigt. Vi har ganska hög digital kompetens hos de som utexamineras nu, de som går ut i arbetskraften. Men hos de som är i arbetskraften, där behöver vi göra ett rejält lyft för att se till att de kan tillgodogöra sig artificiell intelligens och andra nya tekniker så att vi redan idag liksom kan börja använda detta för att öka vår konkurrensnivå. Darja Isaksson som är generaldirektör för Innova. Jag har bett var och en av er att fokusera under 3 minuter på vad som är viktigast i det här. Vad gäller att få gjort snabbast? Så jag börjar Darja, du får inleda. Ja, tack. Vi har ju hört tidigare att påminnelsen om hur planeten sätter hårda deadlines för vår generation. Och det ställer höga krav på oss att ställa om för att skapa en bättre framtid för våra barn. Forskningen säger oss att det är möjligt, men att det kräver innovationer, alltså nya, bättre tekniker, produkter, affärsmodell och arbetssätt i hela samhället. Och att göra det med hjälp av digitalisering, det är centralt i både EU:s och Sveriges prioriteringar. Och vi vet att vi kan. Med bara 10 miljoner så är vi bara en stad i ett globalt kontext. Vi är väl medvetna om hur viktigt Europa är för oss, men vi är också en global ledare på innovation, digitalisering och hållbar omställning. Så vill jag säga till EU-kommissionären när jag chansen. Först, tack för ledarskapet. Tack för en digital kompass med en tydlig riktning, med mål och verktyg som ger förutsättningar för samarbete inom Europa och med världen. Men några medskick. Digital kompetens förutsätter att vi innoverar också utbildningssektorn. Sverige har ett bra utgångsläge i digital kompetens, men samhällsutmaningarna är komplexa. Europas utbildningssystem behöver innovera sig självt för att rusta både studenter och yrkesverksamma i att hantera komplexitet och stärka sina digitala förmågor, gärna i samverkan över breda gränser. Hur stimulerar vi ledarskap i det? 2. Vi behöver fortsätta utveckla förutsättningarna för de innovativa startups och scale-ups som behövs för den här omställningen. Nu finns snart digitala innovationshubbar i hela Europa. EEC:s nya investeringsfond stärker förutsättningarna, det är toppen. Men vi vet också att höga krav på medfinansiering kombinerat med ibland mycket låg beviljandegrad i EU:s program hämmar små företags engagemang i EU-satsningar. Ambitiösa satsningar på public-private partnerships blir riktigt vassa när de är attraktiva och tillgängliga också för små företag. Och när vi pratar om näringslivet, vi behöver utveckla arbetssätten för hur vi ska utforma våra innovationssatsningar. Svenska företag driver redan omställning inom mobilitet och industri och annat med hjälp av digitalisering och genom sina värdekedjor. Men det vi noterar är att när mixen av EU-program och nationella satsningar så att säga möter verkligheten i de miljöer där innovationerna ska ske, blir det i värsta fall konkurrens där vi behöver synergier. Och framförallt läggs ofta den största overheadbördan på den svagaste länken, den enskilda forskaren eller företaget. Så vi behöver jobba bättre tillsammans, koppla ihop satsningar bättre. Så att utforma innovationssatsningar tillsammans mellan näringsliv och det offentliga så att projekten själva kan leda till transformation. Vi har hört det sägas tidigare att vi behöver ta systemperspektiv. Det handlar inte bara om tekniken.
Etiska och sociala aspekter behöver integreras i satsningarna. Och vi behöver samtidigt adressera behov av infrastruktur och regelverk och efterfrågan parallellt med innovationsarbetet. Digitala hälsoinnovationer under pandemin är bara några exempel som påminner oss om behovet av det. Till exempel regelverk och ersättningsmodeller utmanas av de digitala möjligheterna. Så att lyckas skapa den här samhällsnyttan vi pratar om, det ställer stora krav på oss som myndigheter, det offentliga i allmänhet, regeringar och EU. Och sist men inte minst, offentlig sektor behöver därför stärka sin innovationsförmåga. Att jobba med verktyg för foresight, systematiskt innovationsarbete, det har länge varit självklart för många i näringslivet, men det behöver det också vara i det offentliga. Vi behöver säkerställa att vi rekryterar och tränar tjänstepersoner med digital kompetens. Men det offentliga behöver också verktyg och incitament som gör det möjligt att jobba med försöksverksamhet som man lär sig av, också för att utveckla regelverk. Så EU-gemensamma verktyg för till exempel regulatorisk försöksverksamhet och gemensamma sätt att lansera och utvärdera dem skulle göra stor skillnad. Så ledarskapet från EU är väldigt välkommet. Nu behöver vi adressera hur vi jobbar tillsammans i implementationen som möjliggör de innovationerna där vi ställer om till ett hållbart samhälle och öppnar upp för en bättre framtid. Tack Darja Isaksson. Då vänder jag mig till Ulf Persson som är ansvarig för samhällskontakter inom Ericsson. Vad vill du fokusera på? Tack så mycket Eva. Jag tänkte ta upp 3 huvudfrågor som jag ser det för digitaliseringen av Europa. För det första, vikten av en snabb och omfattande 5G-utbyggnad i hela EU. Just för att stärka Europas konkurrenskraft. För det andra, att förstå att digitalt är också grönt. Och jag hörde Anders var inne på detta också. Och sist och slutligen, att EU fortsatt måste vara en öppen ekonomi som bygger på globala standarder och samarbete med partners utanför Europa, inte minst med USA. Så först 5G-frågan. Ericsson är idag den globala teknik- och marknadsledaren när det gäller 5G. Vi ligger före våra konkurrenter, både vad gäller nät och prestanda, och levererar 5G-utrustning på samtliga marknader som är pionjärmarknader för 5G. USA, Sydkorea, Japan, Australien och Kina. Och i Europa och EU finns visserligen några få tidiga 5G-marknader, men som helhet har Europa hamnat på efterkälken. Inte för att tekniken inte är på plats och inte för att det inte finns europeiska leverantörer. Ericsson och Nokia är båda med och bygger ut 5G utanför Europa. Så istället så har 5G-utrullningen bromsats av brist på spektrum, radiofrekvenserna, eller höga kostnader för spektrum, eller också som bidrar till det hela operatörer som inte är tillräckligt lönsamma och inte ser det som möjligt att investera i 5G. Så att det här är då inte huvudsakligen ett problem för Ericsson och Nokia. Vi har 85% av vår försäljning utanför EU. Men det är ett problem för Europas konkurrenskraft. Och vad är det då 5G gör? Och vi har hört det från flera här. Men alltså, i huvudsak så är ju då 5G en innovationsplattform. Och dels handlar det om att koppla upp europeisk industri på samma sätt som nu amerikansk industri och asiatisk industri blir uppkopplade. Och det andra är det som inte minst Darja var inne på, att dra nytta av den innovationsplattform som 5G utgör för inte minst små och medelstora företag, för startups och andra innovativa företag. Vi såg då på 5G eller på 4G när Sverige var först i världen med 4G. Jag tror att det bidrog i hög grad till Spotify, Klarna, spelföretag och andra som är världsledande. Och på samma sätt när det gäller 5G så måste vi skapa den plattformen för innovativa företag. Vi såg när Europa var sent på 4G, inte Sverige men hela Europa, att de innovativa företagen på 4G när det gäller e-handel eller plattformsbolagen, de finns i Asien eller i Nordamerika. Så därför måste 5G prioriteras här och nu, inte 2030. 2030 har vi sannolikt 6G i Europa. Så ambitionerna för EU som är vällovliga när det gäller AI, när det gäller IoT, när det gäller molntjänster, de fungerar inte i isolering. De måste bygga på en 5G-plattform som är utbyggd i hela Europa. Så för det andra då, som flera har varit inne på, att EUs agenda ska ju då vara digital
och grön, och den är digital och grön. Och det finns ingen motsättning i detta. Vi är övertygade om att den digitala transformationen kommer tvärtom att stödja den gröna utvecklingen. Det kommer att vara förutsättning helt enkelt för en klimatsmartare tillväxt. Och vi har på Ericsson visat att 5G inte bara en energisnålare teknik. Vi kan leverera högre prestanda med lägre energiåtgång. Men vi ser att vi även kan sänka den totala energiförbrukningen i 5G-nät jämfört med tidigare nät. Så att de investeringar som nu ska göras i de 27, jag tror det är oerhört viktigt. Givetvis 20% för digitalt, men vi ska klara över att de investerar i digitala kommer också att hjälpa till i den gröna omställningen. Så de hänger ihop, de här två frågorna. Och slutligen, som inte är den minst viktiga frågan för EU, det är att EU måste fortsatt vara en öppen ekonomi. Vi måste bygga våra satsningar på globala standarder, inte med konstgjorda medel subventionera fram lokala alternativ på det digitala området. Utan snarare ska vi bygga på de styrkor vi har, och just i min bransch, i den bransch jag representerar, så står vi starka. Vi har 2 högteknologiska ledare när det gäller 5G. I USA har man ingen ledare på det området. Å andra sidan är man stark på andra områden. Så jag tror att den sämsta tänkbara utvecklingen är att vi försöker kompensera och bygga upp lokala motsvarigheter till de styrkor som exempelvis Nordamerika svarar för. Snarare bör vi bygga på en komplementaritet mellan våra två ekonomier. Och därför blir just, tror jag, det transatlantiska samarbetet oerhört viktigt för den digitala utvecklingen. På de områden jag har talat om, men också har vi en del akuta utmaningar, inte minst när det gäller dataflöden över Atlanten, där EU-domstolens beslut förra året gör att vi både har underkänt en del mekanismer, så att vi säger att data är blodomloppet i den moderna ekonomin. Och här måste vi hitta lösningar att vi kan föra data över Atlanten, men också med andra handelspartners. Förklara det. Idag är det inte tillåtet för europeiska företag eller europeiska privatpersoner att föra data över? Alltså, så här är det, att den dataskyddsförordningen, GDPR, som vi har, den förbjuder i praktiken att föra persondata ut från EU. Men man får göra det under vissa mekanismer. En av de mekanismerna, Privacy Shield, underkändes av EU-domstolen och EU-domstolen i fjol. Och en av de andra mekanismerna har satts frågetecken för. Och det här skapar en väldig osäkerhet. Och vad blir konsekvenserna av det här? Ja, det blir en risk för att vi får en nationalisering, en lokalisering av ekonomin. Och det är inte bra vare sig för Europa eller för andra delar av världen. Vi måste hitta ett sätt att på ett ansvarsfullt, med skydd av den personliga integriteten, kunna föra data ut och in från EU. Margrethe, den här frågan kommer snart till dig. Men först, innan vi kommer till dig, så vill jag komma till vår sista deltagare här som inte är presenterad. Och det är Daniel Ackenin som är alltså teknisk chef för Microsoft i Sverige. Så Daniel, nu får du fokusera och berätta vad som är viktigast. Nej, men en kort reflektion. Jag läste just här kring den digitala kompassen lite innantill där då, som egentligen säger att senast 2030 så bör då 3 av 4 företag använda molntjänster, stordata, det här engelska begreppet big data och artificiell intelligens. Och det är 9 år kvar. Det är ett ambitiöst mål naturligtvis, och jag tror att det handlar väldigt mycket om att dels lyckas öka kunskaperna kring digitalisering, kanske primärt i små och mellanstora företag. Stora företag driver den här utvecklingen väldigt mycket, men de små och mellanstora företagen gör egentligen inte det på samma sätt. Och att man också, precis som du hörde också Ericsson säga, att man får möjlighet att flytta fokus från det som ofta är juridiska analyser idag. Väldigt mycket tid går åt till juridiska analyser till kanske göra mer risk- och sårbarhetsanalyser. För jag tror att Sverige är ett land som, om man tittar specifikt på Sverige, så tror jag det är ett land som är ganska snabbt ur startgroparna. Vi är ett land där det är ett väldigt decentraliserad struktur och det gör att du har någon slags empowerment, det engelska begreppet empowerment, att göra saker. Och det gör man också, och det är väldigt bra. Men jag tror att det ofta är lite svårare när det kommer till det här att faktiskt standardisera, driva projekt vidare, göra saker och ting nationellt, att samarbeta mellan den här decentraliserade strukturen. Och här kan man göra mer, tror jag, för att försöka driva fantastiska projekt som bubblar i ytan liksom, som vidare då.
Och sen är det så också, som jag tror vi hörde då Eriksson säga innan då, att Sverige vill göra rätt och Sverige lägger idag väldigt mycket tid kring de här juridiska analyserna. Går det att använda olika typer av AI, molntjänster, big data-analyser eller inte? Och det här stoppar upp utvecklingen idag. Jag hoppas att man landar i en situation där man kan göra mindre kanske juridiska analyser och mer analyser av säkerhet eller av lämplighet egentligen kring den här typen av tjänster. Är det Datainspektionen du ser som ett hinder eller vad tänker du på? Nej, men det är egentligen samma frågeställning som Eriksson nämnde här. Det vill säga hur ska man kunna transportera data i en internationell kontext? Och det här är frågor som har liksom bubblat under decennier egentligen. Men frågeställningar blir ju allt viktigare och när vi liksom är nu i den situation vi befinner oss i med kanske nästan på sätt och vis en deglobalisering på vissa sätt, så blir de här frågorna ännu viktigare och vi behöver ha tydliga kanske principinställning till hur det här ska funka. Margrethe, jag hör att bägge, egentligen alla tre, talar om lite samma sak, nämligen att EU har snarare varit en reglerande än en stimulerande faktor vad gäller digitaliseringen so far, och att de konflikter som nu sker med de stora amerikanska företagen upplevs som avståndstagande från Europas sida, och att vi som sagt vid den här lagen då om att man inte får transportera data över Atlanten. Det är ju mycket av det här så finns ju finns på ditt skrivbord. Hur få ett bättre samarbete? Hur löser den här frågan med de här datainstängningen i Europa? It's not lack of effort. I can assure you that. But the European Court of Justice now have struck us down twice in our different appeals or different setups to make sure that data can be transferred safely. So, of course, right now, as we speak, we are looking at a third wave of making sure that data can be transferred and that Europeans can feel that it is dealt with as safely as if it was done here in Europe. Second point would be that it's important to distinguish between personal data and non-personal data, because we're entering into times where so much data is being created all the time, like machine data from our electricity grid, from our systems, from traffic data, all of that needs to be able to travel as well. So of course we will tend to that, because I completely agree with what was said. It's important that data can travel. The thing about regulation is that it has two sides, because what may be a regulatory burden for some may be new opportunities for others. For instance, as part of the Digital Markets Act, we suggest that every business should have their own data. Today, that is not a given. Actually, the Amazon case that we have right now is about Amazon retail basically using all the data from all the small traders instead of the small traders having, a treasure of data to be able to do their business with less risk and better services for their customers. So what we are also trying to push is that more businesses get access to more data in order to be able to use that to develop their business model. Because that is the name of business in the future, that you get data, that you use that for analyzing what your customers want. And because of that, you can develop better product and better services for them. So, of course, it's a burden for the big ones, but I think it will enable a number, thousands of smaller businesses to be able to develop their business and to scale up faster. Först Darja och sen Anders, samma fråga. Är Sverige för, och också Europa då, för noggranna? Vi har Datainspektionen och vi reglerar och vi kontrollerar och i det här lovvärda syftet att skydda människor och skydda deras data, men att det är en konkurrensnackdel. Darja?
Om jag säger så här, tuffa avvägningar och målkonflikter, det är politikens uppgift. Men det är klart att det är så att saker som driver fragmentisering eller som gör att man måste göra anpassningar alltid driver kostnader. Och då fungerar inte saker. Så det är väl ett grundläggande dilemma då. Och det betyder att när implementering och tolkningar blir olika eller osäkra så blir det högre risk och så blir mindre gjort. Så det har vi ju redan hört och det är bara ett faktum. Jag vill bara påminna också om att det här också verkar för varför det är viktigt att vi både investerar i den typen av infrastruktur som möjliggör interoperabilitet men också i de nya tekniker och teknologier som handlar om edge och federerad AI och annat, och det ser jag framför. Så det är väl också en del av lösningen, men det är inte svaret på den här närliggande frågan. Sen måste jag bara återigen förstärka hur otroligt viktigt det är för innovation att ha infrastrukturen på plats. Att vi har infrastrukturen på plats, och då menar jag uppkopplingen, beräkningskapaciteten, tillgång till kvalitativa data och regulatoriska förutsättningar att kunna använda det. Uppkoppling. Anders, du var ju med om Transportstyrelsen som ju fick väldigt mycket skäll och kritik, och det avgick en generaldirektör och du fick också flytta på dig i samband med att de inte var tillräckligt försiktiga med sin data. Och sen dess tror jag att myndigheterna har blivit otroligt varsamma och aktsamma och vågar inte lägga data i molnet, och att det i sig kan vara en orsak till att Sverige just nu halkar efter vad det gäller digitaliserade kontakter med myndigheter. Där att med digitaliserade sjukjournaler till exempel, så där vi ligger efter. Hur den här avvägningen mellan försiktighet och att det faktiskt ska gå att driva de här frågorna. Är Sverige för försiktigt? Nej, det är vi inte. Och låt mig först säga, vi rankas som 2:a i Europa i digitalisering i sjukvården. Så halkar efter blir ju ett ganska relativt begrepp då. Ja, du kan ju ta OECD som har den här, nu är vi tror jag på plats nummer 30 i det de kallar för digitalisering av offentliga tjänster. Och det beror ju på att de mäter som strategier och inte vad vi faktiskt gör. Och där har ju Sverige en annan förvaltningsmodell än många andra länder. Men frågan, är Sverige för försiktigt? Nej, det är vi inte. Och EU är inte heller för försiktigt. För att i längden kommer det vara avgörande att vi kan garantera medborgarnas datas säkerhet för att medborgarna ska vilja dela med sig data till oss. På kort sikt kan det verka som att USAs lite mer lättvindig hantering eller Kinas lite mer auktoritär hantering skulle vara en konkurrensfördel för dem. Men i längden kommer det vara en konkurrensfördel för oss att invånarna faktiskt är beredda att dela med sig data och har förtroende för hur datat samlas in och används. För inte ens i auktoritära system så kommer man till slut att kunna samla in data om invånarna inte har förtroende för det. Jag hoppas att Margareta och kommissionen ska kunna lösa det här en tredje gång. Jag kanske är lite mer, jag kanske inte är fullt så förhoppningsfull som Margareta är på det ska gå. Men ett annat sätt att säga det är ju Amerika, om de vill och är lika mån om oss som att vi ska kunna dela med oss om så här, då måste ju de kunna garantera att de data som vi låter flöda över Atlanten, att de inte hamnar i orätta händer. Grunden för EU-domstolens ställningstagande är ju att i USA och andra länder med motsvarande lagstiftning att det inte garanterar samma skydd för individens data som den europeiska. Och då hoppas jag att vi ju kan vara en fyr som hjälper andra länder att höja skyddet för sin data och att vi sen kan ha ett flöde över landsgränserna. Tack. I det här stora digitaliseringspaketet så finns det ju väldigt ambitiösa mål om att Europa också ska ha egen tillverkning av molntjänster, det vill säga ska starta bolag som håller på med molntjänster, att vi ska öka, för att inte dubblera, tillverkningen av halvledare eller starta en ordentlig produktion av halvledare i Europa. Margareta, ska det där göras med hjälp av nationella subventioner till företag, eller hur ska vi få igång alla de där industrierna? Well, of course, the main driver of thinking of something new is competition. Without an empty fridge, you don't go shopping. There must be something to drive us to find these new things. And this is why competition, of course, is the main driver. But sometimes the market is kind of, the risks are really big. And this is why we have one of these projects where
a number of member states in the union and a number of businesses, they come together. And we have one of those projects on microprocessors right now, because we need to push forward in order for microprocessors to be so much more energy efficient, in order to be that real help in greening the economy. As it was said, the potential is enormous. We will have no truly green economy if we do not have green technology as well. Men hur push forward? How push forward? Well, we have here it is 7 member states and I think 12 different businesses who are in a project, in a research and innovation project, to find the next chip, so to speak, that is so much more energy efficient. And we can also do more when it comes to cloud, because it is changing. Right now, you know, we upload a lot in the cloud and then it has to come back to us. In the very near future, you will just consume data as you go, because you don't have time, if you're in a self-driving car, for data to travel to the cloud and then to come back. You needed to consume it where you are. And that we have to push with industry to make this happen. And this is why the rollout of 5G is so important, as it was said, because 5G is sort of the infrastructure of innovation when it comes to make better use of these services. And I think it's a good idea that we help each other where the market fails, but it is as important that we leave the market to drive innovation where it can do that, because competition is the strongest driver for innovation, still stronger than subsidies in a number of cases. And that balance is an important balance, because we don't like foreign subsidies either when competitors to European companies, they have a lot of subsidies. So it's always a balance when we are in a world as competitive as the one where Ericsson and Nokia and other European companies actually are doing really good. Vad säger du, Ulf, om det här, att vi ska alltså pusha fram den här typen av företag i Europa? Jag tror det gäller att hitta den rätta balansen där. Jag tycker det Margareta sa låter väldigt klokt, så att säga. I grunden handlar det om konkurrens. Samtidigt är vi i en situation där vi ser att vi måste ha en nu hittar jag inte det svenska ordet, resilience. Vi måste ha en när det gäller våra leverantörskedjor och annat. Uthållighet, tack för det. Och jag tror att, alltså för oss, och jag tycker det är väldigt klokt det Margareta sa också, att när det gäller microprocessors och Ericsson, vi lägger en avsevärd del av våra 40 miljarder kronor, 4 miljarder euro årligen på vad som kallas ASICs, det vill säga en mjukvaruutveckling på chip. Och det är den som gör att vi kan vara så effektiva som vi är i våra 5G-nät, så att säga. Va? Så att det är byggt på den typen av teknik. Så att, men det gäller att hitta den här balansen bara, så att vi ska inte dubblera och vi ska inte försöka ersätta leverantörer från andra. Men i vissa nischområden, jag tycker det kan vara försvarbart. Vad säger Daniel? En molnindustri i Europa som ju hittills är ju helt dominerat av Microsoft och Amazon och andra stora amerikanska bolag. Mm. Man brukar ju säga att man ser egentligen teknikskiften som löper under 10 års sikt, ungefär ett decennium. Vi har sett på internet som kom 10 år, vi hade mobilitet, det tog ungefär 10 år, vi hade PC, sociala medier. Ofta går de här stora teknikskiftena i ungefär 10 års cykler. Och jag tror att det blir viktigt för både för Sverige och för Europa att fokusera på den här nästa vågen som kommer. Om det nu är artificiell intelligens kopplat till AI etc. Det finns alltid en potential att fånga nästa våg, därför att det gör ofta att den tidigare vågen blir mindre intressant. Och det är möjligt att cloud kanske om 5-10 år, precis som Margareta också säger, kanske inte är den arkitektuellt bästa när det kommer till teknik, prestanda etc. Det vet man aldrig. Men jag tror det gäller att ha liksom verkligt fokus på framåt, för att det är där som det ofta är mycket lättare att fånga liksom, trenderna. Låt bli att försöka komma ikapp, utan Darja, du pekar. Ja, nej, men och det är precis, det är väldigt, och där tror jag att vi alla är väldigt samstämmiga, både i det här behovet av att nu se nästa generations hantering av både AI och data och det vi behöver göra för att vi ser slutet på de modeller som har fört oss hit apropå energikonsumtion. Och då är det ju viktigt att vad ska jag säga,
test- och demomiljöer som gör det möjligt att experimentera, att vi satsar på den forskningen och den tillämpade forskningen och de innovationerna redan nu. Och det är jag glad att både Digital Europe Program gör och också på svensk nivå. Så till exempel måste jag passa på att lyfta att det faktiskt finns ett Edge Lab i Sverige för forskare och företag där man kan tillsammans utforska möjligheterna och begränsningarna med det vi pratar om nu. Men det är den typen av satsningar vi behöver göra framåt. Jag skulle vilja lyfta en jättesvår fråga som jag vill att ni är med om allihopa, eller att ni bidrar till allihopa. Och det är ju maktkampen mellan USA och Kina. Och där Huawei har ju varit, blev ju på något sätt blottlade ju vilken konflikt som till exempel Ericsson hamnar i. Där Kina, där vi får risk för att vi får två nästan parallella webbar med olika standards och olika komponenter, olika värderingar inte minst. Och hittills har vi haft en World Wide Web som har varit väldigt välsignande för utvecklingen. Kina vill ju gärna att Europa ska stå neutralt i den här maktkampen, medan USA naturligtvis vill att Europa ska komma på den sidan. Om jag börjar med Margrethe, hur ska Europa agera i denna spänning mellan USA och Kina på det digitala området? Och sen kommer jag till Anders efter det. Europe is a democracy, and member states are democracies, just as well as the US is a democracy. So is India, so is Indonesia, so are so many African countries. Democracies are different. Some are old, some are new, some are big, some are small, and we are truly different in the way that we have organized ourselves, but we are all democracies. And I think that is the important guide here. In a democracy, you believe in the integrity and the dignity of the individual. And the state is here to serve you. You give the power to the state for some time, to the government for some time, and then you can take it back and give it to someone else. And I think it's really important that we have a global alliance of democracies, because the decentralized, ungovernable internet is such an asset when it comes to fundamental freedoms. If we get in control of sort of the dark sides, we can use the internet to develop our democracies instead of being as defensive as we need to be now, because there's so much hate out there. So I think it's really important that we side with democracies, we side with countries, with people who share our fundamental values of how we look at the individual with the integrity and the dignity. So in my mind, there is nothing to be doubtful about here. That doesn't change the fact that we should work with China on a number of issues. Take climate change, for example, and of course also a number of digital issues. But our heart is where democracy is to be found. Anders, det där gillar man ju, men samtidigt så kan vi konstatera att 5G-utrullningen i Sverige blev kraftfullt försenad på grund av den här värderingen av Huaweis roll. Och som Darja sa, en politikers uppgift är att balansera två motstridiga intressen. Hur ställer du dig? Hur ska vi förhålla oss till Kina relativt den digitala utvecklingen? Nej, men vi eftersträvar goda relationer med Kina, både handelsmässigt och som land. Men det får ju inte hindra oss från att ta självständiga beslut om Sveriges säkerhet och om Europas säkerhet. Jag hoppas ju att vi kan fortsätta ha goda relationer med Kina. Och jag hoppas också att de nuvarande, de framtida digitala standarderna blir globala i så hög utsträckning som möjligt. Men Tyskland har ju till exempel tagit en mycket mer försiktig roll relativt Kina än vad till exempel Sverige har gjort. Återstår väl att se. Alltså det är ofta så att det blir väldigt olika beskrivningar i media av vilka ställningstaganden de olika länderna har tagit. Men utfallet mellan länderna ser ändå väldigt likt ut. Alltså, jag tror man ska akta sig för att säga att det ena landet har tagit ett sorts ställningstagande och ett andra. När jag pratar med mina ministerkollegor runt om i Europa så verkar det som jag har tagit ganska likartade beslut, men vi har haft lite olika tyngdpunkt i kommunikationen och från olika myndighetspersoner. Ulf, samma fråga. Ja, jag tror det är viktigt, och som också Anders underströk här, att vi vill verkligen säkra värdet av globala standarder.
Det är det som har gjort att det här är 5G-tekniken har nått 1 miljard användare snabbare än någon annan teknik, om det sen eller lösningar, digitala lösningar. Och det gör att en 2G-telefon i Afrika talar med interoperabelt med en 5G-telefon i Japan eller i USA eller i Kina för den delen. Och där är det ju viktigt att ha helt klart att där är vi betjänta av en global standard. Det skapar den skala som gör att tekniken blir tillgänglig för så många som möjligt, så att säga. Och 2G-tekniken är tillgänglig för alla idag, så att säga. Och 3G och 4G kommer bli samma sak med 5G. Så det är oerhört viktigt det. Sen är det upp till enskilda regeringar att svara för nationell säkerhet och så vidare. Och då talar man ju kanske om den utrustning som byggs på basen av enskilda eller av standarderna. Men så att de globala standarderna måste vi säkra. Det finns inget värde i att försöka uppfinna något nytt, något parallellt. Tror du att Kina håller med dig på det? Det tror jag, ja. Sen får vi se, alltså vi vet ju, och det vet ju Anders och Margareta också, att när det gäller internationella ITU och hur styrningen av internet ska se ut, som är lite annorlunda. Där finns det, tror jag, grundläggande motsättningar mellan kallade demokratiska länder och mer auktoritära stater som vill ha en regeringsstyrning av internet. Och det måste vi stå upp för att säkra, så vi har det globala internet. Men när det gäller standarderna så tror jag att det är en bred, så att säga, omfattning av detta. Men det gäller att inte blanda ihop, så att säga, standarder med standarder är bara ritningar. Sen bygger enskilda företag sina lösningar baserat på de standarderna. Daniel, samma fråga. Denna Europas roll i denna konflikt, och sista ordet kommer sen när Darja och få innan vi slutar. Vi är ju inte ännu i det man skulle kunna kalla då för någon slags splinternet. Men det är ju väldigt tydligt, och det ser jag också från tekniksidan, att vi är på väg mot ett ganska västerländskt och ett österländskt system, kan man säga. Och det är ju inte bara webben, utan det är ju hela den tekniska stacken egentligen. Ända från komponenter upp till data, upp till hur man då konsumerar. Och det här är ju inte bra. Det är en ganska sorglig utveckling, kan jag tycka. Och det finns ju risk att det blir väldigt mycket inkompatibilitet. Men det här är ju någonting som är drivet av andra frågor än teknik. Det är ju nationell säkerhet, ekonomiska skäl etc. Och jag tror att den här teknikuppdelningen behöver lösas på andra sätt än med hjälp av teknik. Vinnovas generaldirektör, en sorglig utveckling, säger Daniel från Microsoft. Ja, men det är en utmaning. Pandemin påminner oss verkligen om att de utmaningar vi har nu är globala, och det finns lärdomar att dra under pandemin om hur vi agerar. Och det har visat sårbarheter i globala värdekedjor, men det finns ju också en annan lärdom att dra, nämligen hur vi har agerat, både individer, företag och organisationer, på sätt som har gjort att vi har kunnat ta ansvar i den här situationen. Så det är ju vad vi pratar om då. Om det handlar om hur vi implementerar regelverk, så tänker jag att uppgiften är ändå alltid att hitta kombinationen av reglering som minskar risk och hur man implementerar teknik. Och det går aldrig att ta bort alla risker. Det går inte på något område, utan det handlar om att hitta en rimlig balans. Så jag är tacksam att kommissionen gör ett tredje försök att lösa ut de här frågorna. För de är så viktiga. Dels därför att för våra företag och för våra demokratiska samhällen så är det viktigt med öppna marknader och starka internationella forsknings- och innovationssamarbeten, inte minst för globala standarder som vi hör. Den här datadelningen, interoperabiliteten, den gör inte bara infrastruktur möjlig och skapar marknader för många, den är också avgörande för omställning. Till exempel är cirkulär industri och tillverkning inte möjlig utan det. Långsiktigt hållbara välfärdstjänster inte heller. Så att det är en väldigt, väldigt viktig fråga, och det låter som att vi alla på olika sätt försöker bidra till att lösa ut den. Så. Och då säger som man brukar göra i de här sammanhangen, det kommer att återkomma till det här. Tack Margrethe Vestager från EU-kommissionen. Tack Daniel Akinin från Microsoft. Tack Ulf Persson från Ericsson. Och tack Darja Isaksson från Vinnova. Och Anders Ygeman, du, digitaliseringsminister. Tack till dig också. Och tack till Eva Hamilton för att ha modererat det här samtalet, som jag tycker var väldigt spännande och intressant. Och jag tar med mig mycket. Jag hoppas att ni andra som har lyssnat också tar med er. Bland annat så hörde jag flera av er säga just att den här pandemin har lett till att vi har blottat brister, men också att vi har tagit enorma steg framåt som hade kanske tagit år för oss att komma till i normala sammanhang. Och att vi står inför en återhämtning av våra ekonomier där vi kan både vara gröna och digitala, och att de här två
hjälper varandra och att det faktiskt kan främja varandra och också i det här gröna digitala också kan främja innovation. Så det tar jag med mig bland annat. Och sen, men så precis som Eva sa, det här kommer vi återkomma till många gånger för det finns mycket kvar att diskutera. Stort tack till allihopa och stort tack att ni ville vara med på det här seminariet.